Hej alla söta, välkomna till avsnitt 33 av Stella-vloggen. Ja! Det här är min underbara vän Peter. Jag har nämnt Peter förut, så jag tror ni vet att det finns en Peter. Idag är det lördag den 8 juni 2013. Det här är det första officiella avsnittet av den nya Stellan-bloggen. Och ja, välkomna. Jag och Peter är på väg till Wieselgrensplatsen för att köpa flingor. Ja. Vi har stora planer. Och sylt! Sylt måste jag ha. Ja, du vet att du är söt när du äter sylt. Ja. Det är gulligt med folk som äter sylt. Sylt och flingor. Sylt och flingor. Nej men no! Gull! Jag måste ha schampo också. Ät inte. Nej, det får jag inte. Nej men no! Söt! Fast den är ganska stor och läskig. Ska vi vända och gå tillbaka? Vi kan gå baklänges. Då ser den inte våra ansikten. Jaha, jag trodde du menade vi kan gå baklänges så ser den mindre ut. Det är sant. Det sant. Gör den ju. Ja. Jag tycker det är jätteläskigt när man inte ser om folk är på väg. Om man går bakom någon och så ser man någon långt borta och så ser man inte om de är på väg åt samma håll som en eller emot den, för att det är emot ljus. Man ser att det är någon som går, men man ser inte om de går ditåt eller hitåt. Så ser det ut, och så precis innan man inser att de går åt samma håll som en, så ser det ut som att det är människor som går mot den och krymper. Det är nog någonting som bara har hänt dig. Är det så? Jo. Ja, okay. Jag är inte med i alla fall. Jag kommer få kommentarer på bloggen nu där folk antingen skriver att det händer jätteofta eller typ nej, det händer aldrig någonsin. Ja. Så någon utav oss kommer ha rätt helt enkelt. Precis, både ja och nej, men inte ja och eller nej. Nej. Så ja. För att sammanfatta kanske. Ja. Okej. Okay. Ska vi se, det är jättefint väder. Ja, det är det. Ska vi se, klockan är väl runt 5 så att det är... Nej, klockan är 7. Är klockan 7? Ja, klockan är 7. Wow, jag har spelat Zelda till Gameboy jättelänge. Jag har spelat ett spel där man åker på en räls och skjuter mynt med en kanon som skjuter ärtor. Så jag har legat och spelat i 2 timmar, för man måste få alla, man måste träffa alla för att få ett pris. Mm. Och jag har verkligen, och så spelar man om och om och om igen tills det funkar, så att jag lägger och nött det jättelänge. Ah, oh, nej. Okay, får vi gå? Ja. Okej. Så du har spelat i 2 timmar. Tydligen. Och du trodde att klockan fortfarande var 5. Japp. Okay. Men det är som ni ser, så är det kvällssolen och det är så skönt när kvällssolen ligger på. Ja. Den värmer. Man kan se oss så mycket också. Nej, det är motljus. Men vi är osminkade, så det gör ingenting. Sant. Sant, sant. Jag har min muminbaska. Nej, men ooooh! Då gör vi så här. Jaha, men va? Nej. Så här. Så. Mumin! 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 Ja! Nu är vi framme på Wieselgrensplatsen. Strax. Tack för att ni tittar. Och skriv. Jag tror... Skillnaden är att nu kommer kommentarerna in direkt på bloggen. Eller va? Nej. Nu kommer kommentarerna in direkt på bloggen. Så jag behöver inte gå in och godkänna dem. Men jag svarar på kommentarerna så fort jag kan. Och vill. Men jag kommer nog spela in något mer inlägg innan jag åker till New York. Så... Okej, välkomna till nya Stellan-vloggen! Ja! Hejdå!